Hej och välkommen ska du vara till Simons psykoterapeutmottagning här på YouTube. En plats där ingen ska vara rädd för att dela sina mörkaste hemligheter med omvärlden. Bakom skyddet av ett blurrat namn kommer du nu bli hörd av tusentals människor. Jag ska reagera på mina följares mörkaste hemligheter. Jag gick ut på min Instagram, @simonlucetti, om du inte följer mig där. Och bad er som följer mig att skicka in era värsta hemligheter. Och you provided. God the fuck damn what you provided. Jag har så mycket hemligheter här. Och some of you guys, alltså, I am so sorry. Jag vill bara säga redan innan jag sätter igång och börjar läsa de här grannarna. Ett, jag skrev att det var på egen risk. Om jag är taskig, det var på egen risk. Jag skrev i inlägget att det här är på egen risk. I'm not going to play nice. Och två, jag vill också bara till alla er som har liksom issues på riktigt. För att vissa av er som skrev in här, it's some dark shit. Jag kommer att länka till några olika sidor här i beskrivningen under, så att om du känner att du behöver hjälp, kontakta dem. Jag kommer inte kunna hjälpa dig tyvärr. Jag är en idiot på internet. Alltså, jag är inte kapabel till att hjälpa er med vissa av de här grejerna. Så att om du känner att livet är jobbigt, om du känner att du går igenom någonting helt fruktansvärt mörkt som vissa av er verkar göra, länka i beskrivningen, kontakta dem. Med det ur vägen, låt oss sätta igång. Jag vill också adressa innan jag börjar att green screenen är mig. Jag vet, det ser lite kackigt ut, men vad fan, det blir roligare. Skit i att det ser kackigt ut, det är för comedy effekt. Okej, nu kör vi. Jag vet inte om tanken är att jag ska försöka hjälpa er med de här problemen och hemligheterna, liksom ge er råd. Eller jag vet, jag kommer försöka ge så goda råd jag bara kan. Jag menar, jag är ändå en snart 30-årig man. Jag har levt lite mer än en tredjedel av livet. Alltså, jag har ändå koll på en grej eller två. Vi har två stycken på samma tema här som är nästan alltså samma problem. Tycker att alla mina vänner är white trash. Och sen sa vi, tycker inte om två av mina bästa vänner längre för att de har andra politiska åsikter. Do you know what? You know what? Jag vet att det är hard to face. Men ibland är man fan better off alone. Alltså, jag vet att det är svårt. Men du kommer, ni ser båda ut, vänta jag ska kolla nu. Jag kommer absolut inte outa någon som är med i detta här. Men när jag tittar på era visningsbilder, ni ser båda ut att vara ganska unga. Jag har inte samma kompisar idag som jag hade när jag var ung. I can tell you that much. Jag hade en period när jag gick gymnasiet där jag typ inte riktigt hade någon vänner heller. För att, för jag ska vara helt ärlig, vissa av mina kompisar back then, ja, de hade sina egna issues. Jag ska inte vara så hård mot dem, för att fan, många av dem hade ändå rätt tuff uppväxt. Men de sökte liksom comfort i substances som jag inte var så intresserad av att bruka. Så att jag liksom drog mig undan. Och många av dem tyckte nu att jag var ganska tråkig, som inte liksom ville vara med och get high. Så det blev bara att jag var helt ensam istället under en kort period. Men sen så hittade jag andra kompisar som inte ville göra den grejen, och så började jag hänga med dem istället. Och sen när vi tog studenten, då slutade jag hänga med typ alla från min gymnasietid och från min uppväxt. Jag tror jag har kanske så här, vadå, två, kanske tre kompisar kvar som jag har någon form av ish regelbunden kontakt med från när jag växte upp. Jag har liksom, jag gick in med storsaxen och klippte alla band. Men sen efter studenten fick jag ett jobb, fick skitmycket nya kompisar där. Sen flyttade jag från Malmö upp till Stockholm, fick massa nya kompisar här. Så att det är inte omöjligt att skaffa nya vänner, även om det känns fett jobbigt. Men börja liksom, jag fattar om man inte vill vara helt själv, börja fasa ut de gamla kompisarna. Fasa in nya kompisar från något annat håll. Börja på någon, vad fan vet jag, idrott, hobby, whatever. Hitta ett intresse och hitta kompisar där, det är mitt tips. Jag suger fortfarande på tummen. Jag är 18 år. Åh, du. Nej, det får du fan ta och sluta med. Jag är ledsen, men det får du fan ta och sluta med. Det får du sluta. Det kan ju inte vara bra för din tumme för det första. För det andra, vet du hur mycket? Jag hoppas du fan tvättar den tummen innan du börjar suga på det. För det är rätt mycket snusk på din tumme om du har varit ute och tagit på grejer. Men if that gives you comfort, i för sig, vad fan, vem fan är jag och säger att du ska sluta? Men alltså, hade jag dejtat någon, till exempel, och det kommer fram att de suger på tummen, alltså, jag vet inte, det är fan, det är en red flag, det är det. Det är en red flag. Försök att sluta. Du kan väl gå över till klubbor eller någonting istället. Höll på med min mattelärare när jag gick i högstadiet för att få bättre betyg. That is straight up illegal. That is straight up. Hur gammal var din mattelärare? Vad betyder höll på? Jag vet inte om jag vill veta. That shit is straight up illegal. Jag vet inte om en 16-åring räknas väl inte som att man är pedofil, I guess. Men det är fan inte långt ifrån. Du är där 3 år på kanten. I och för sig högstadiet, hur gammal är man då? Det är typ så 14-15. Nej, det är straight up pedofil. Alltså, that shit ain't right. That shit ain't right. På så många plan. Det är inte bara åldern, det är även hela utnyttjande grejen. That shit ain't right. Jag kan fundera ut hur jag ska döda eller tortera folk jag är arg på. Yeah, that's nice. Terapi. Just putting it out there. Therapy. That shit ain't normal.
That shit ain't normal. Jag vet hur många av dig som går runt och funderar på att döda folk. Alltså på riktigt tänka döda folk. Det låter som någonting som kan absolut spiral out of control. Du råkar inte tortera djur, för det är en annan red flag i så fall. Seek some help. I think that I might be gay, men kan inte prata om det med någon, för det känns som att ingen kommer att tro mig. Varför skulle man inte tro dig? I mean, är du gay så är du gay. Vad fan? Vad är det att tro eller inte tro? De får väl tro vad fan de vill. Jag menar, om de inte tror dig, vem fan bryr sig? Så länge du själv vet, tänker jag. Sen fattar jag, man behöver ju stöd i kanske processen. Jag vet inte, jag har ju ingen egen erfarenhet av den grejen. Så man vill ju ha backning liksom. Men fan, prata med någon, hitta någon Facebookgrupp eller någonting. Det måste ju finnas tusentals Facebookgrupper för bara för folk i liksom exakt din situation. Där folk som redan liksom landat i sin sexualitet kan guida er som inte har gjort det. Om inget annat borde det finnas några jävla YouTube-videos där folk berättar om sina egna upplevelser. Kan du ju se om du känner igen dig i deras upplevelser eller inte. Jag är kär i min tränare som är dubbelt så gammal som mig. Jag är 18. Ooh, vad blir han då? 36? Aj. Nej du. Det ska du inte. Du ska inte dit. Jag skiter i och kär dig. Du ska inte dit. Nej, säger jag. Nej, det är inte. Nej. That shit ain't right. Jag skulle lucka säga att det är fel på dig. Jag kan förstå att man är som 18-åring kan vara kär i någon som är typ 36. Det som blir skevt är om den här 36-åringen skulle bli kär i dig tillbaka. Cause that shit ain't fucking right. Hela age is just a number. It is not. It is not. Jag menar, när man är 36 ska man inte vara på samma ställe i livet som någon som är 18. Om man är det, då är det fucking fail på en. I am sorry, men då är det fucking fail på en. När man är 36 ska man ha sitt liv figured out. Man ska ha ett jobb, man ska ha en bostad. När du är 18, då är du inte ens studenten än. Alltså, du har inte ens entrat arbetsmarknaden. Du har så lång väg kvar innan du liksom är vuxen. Vilket är någonting som är svårt att förstå när man är 18. För då tänker man att men nu är jag typ vuxen. Men det är man inte. Du är inte det. Så att som 36-åring vara intresserad av någon som är 18. Alltså jag ser på 18-åringar nästan som barn. Jag menar visst, du är myndig. Men du är fortfarande basically ett barn. Jag menar, du bor antagligen fortfarande hemma hos dina päron. Du har inget jobb. Du vet antagligen inte riktigt vad du vill göra i framtiden. I mean, you're a child. My girl, back away. Back the fuck away. Detta kommer inte vara hälsosamt för dig. Backa undan, hitta en boy som är... Visst, om du inte vill dejta någon som är exakt lika gammal som dig själv. Jag fattar den grejen. Boys mognar senare. De är dumma i huvudet länge. Du kan väl hitta någon som är inom ett spann på typ, vadå, 4-5 år istället för liksom 18. Jag menar, den personen kunde basically varit din pappa. Nej du. Tror jag är gravid. 16 år. Oof. Först och främst borde du ta reda på om du är det eller inte. Köp sånt där test på apoteket och kissa på den här pinnen. För att om du är det och inte vill vara det, då måste du act fucking quick. Alltså, otherwise it will be too late. Här är det också så här. Känslig opinion kanske, jag vet inte. Trigger warning eller whatever. Men jag tycker ju inte tonåringar ska skaffa barn alltså. Jag tycker inte det. Det är fucking inte rimligt. Du är ett barn själv. Jag menar, en 16-åring ska inte ha ett barn. Sen kan du säkert klara av att uppfostra den med hjälp av dina päron och så här. Du kan säkert figure shit out. Men, är det ett smart livsval? Nej, det är det verkligen inte. Du har inte ens börjat gymnasiet igen. Alltså, what the fuck? Hur ska du försörja ett barn? Men vadå, de här 1,000 kronor du får i studiebidrag? Är du dum i huvudet? Är du fucking dum i huvudet? Protect yourself! Protect yourself! Visst, det är tråkigt med kondomer så här, men for fuck's sake. Don't be stupid. Det är inte så jävla kul att behöva liksom flush one out om det liksom skulle ske. Jag kan tänka mig att det är en ganska traumatisk upplevelse som man inte vill vara med om man inte verkligen måste. Jag menar, put some gummi on that dick. Alltså, det är, det är ju fan inte så jävla svårt. Men okej, nu sitter du i den här situationen. Om du skulle vara det, då får du väl ta något form av beslut. Är det här, jag utgår ifrån att det här är en partner du inte kommer stanna med resten av mitt liv. Ja, men visst, man ska inte väl säga att undantag finns, men de är inte så jävla många. Chansen att det håller med någon som du är tillsammans med när du är 16, alltså jag vet, det känns som att det är hela ens värld. Jag vet att mitt förhållande jag hade när jag var 15, det känns som hela min värld. När det rasade samman efter att jag varit tillsammans typ så här, vadå, 9 månader, så känner jag nu är det över, kommer aldrig hitta någon igen. That's some bullshit, alltså. That is some bullshit. Så är det egentligen med alla relationer som går i kras. Alltså varje gång känns det som att nu rasar min värld samman här. Min trygga punkt i tillvaron försvinner ifrån mig och det känns som att jag kommer aldrig hitta någon som är lika bra som den här personen jag just nu tappade. Men det är inte sant, jag lovar er. Jag har gått igenom x antal breakups och det har gjort lika ont varenda gång. Men man repar sig, man återhämtar sig, man träffar någon ny. Skitsamma, sidetrack. Ta något beslut. Börja med att kissa på den här pinnen och ta reda på om du faktiskt är gravid eller inte. It's a good start. Jag har strulat med min sons farfar. Vadå, din partners pappa? Eller vad blir det? Varför gjorde du det? Det var dumt. Du sa nöjd ut över Rock. Det kanske var. Jag vet inte what kind of family relationship you have. Men det låter inte normalt. Satte en gång in en buttplug på pågatåget. Oj. Vilket. Ja.
Okej. Okay. Jag tänkte säga varför inte, fast det finns rätt många anledningar till varför inte. Men whatever, tickles your fancy, I guess. Alltså, vad är inne på de här skitsunkiga toaletterna? Jag hoppas inte du gjorde det ute i vagnen, för det, då är det ju fan stealth deluxe. Men ja, det hade känts som en märklig plats att göra det på, men det kanske är, jag vet inte, det är ju... Jag har aldrig testat, så jag vet inte. Jag tycker bara det känns som en obehaglig plats att göra det på. Man är ju liksom inte så bekväm på pågatåget direkt. Det är så rätt hårda sätena att sitta på, så jag menar, det måste tryckas in rätt ordentligt, men visst, okej. Okay. Jag har ett hemligt intresse för fartyg. Ingen vet det, men jag kan pinsamt mycket om båtar och deras historia. The own that shit! Alla som kan droppa facts om vad som helst är intressanta människor. Det är ingenting du behöver skämmas över. Skaffa en båt, vad fan? Köp en båt! Då är det motiverat att du kan saker om båtar, mina. Börja på sjöskaterna, vad fan vet jag? Jag menar, om du har ett brinnande intresse för båtar, låt inte det brinna in. Kör, my girl! Min kompis är otrogen mot sin kille, men vågar inte säga det till honom. Vet du vad? Det är inte honom du ska säga det till. Du ska ta ett snack med din kompis, 'cause that shit ain't okay. Jag har blivit cheated on. It fucking hurts. It hurts, goddamn what it hurts! När ens partner är otrogen mot den, alltså det finns inte... Det finns ingen som gör för den att känna sig mindre värd som människa. Alltså, goddamn! Om man känner att man inte räckte till från början, det bara bekräftar varenda sån känsla man har i sin kropp. Det är ett vidrigt egoistiskt beteende. Så du måste sätta din kompis ner och så säger du, vet du vad? Det är ett fucked heart. Nu slutar du dumpa bara din kille. Du vill uppenbarligen inte vara tillsammans med din kille ändå. Fucking dumpa honom bara. Gör slut. Erkänn vad du har gjort, för man ska fan stå för vad du har gjort. Om du har varit otrogen, erkänn det. Man får alltid höra så här på villovägar. Det kommer att komma fram. Believe me. Så säg till kompisen, nu berättar du för honom vad fan du har gjort. Du gör slut. Du ber om ursäkt. Inte för att det hjälper, men skitsamma, du gör det ändå. Så lägger du ner med det här beteendet. En av kompisarnas viktigaste uppgift är att uppfostra en. När man gör fel och är ett fucking asshole, då är det kompisarnas uppgift att säga, vet du vad? You're being an asshole. Jag tänker inte supporta ditt asshole-beteende. Jag älskar dig. Du är en av mina bästa vänner, men jag kommer inte acceptera det här beteendet. Nu slutar du. This shit is wrong. Kanske inte en stor hemlighet, men en gång så kysste jag och min bror varandra. You did what now? You did what? Jag har frågor. Är det din biologiska bror? Eller är det någon sån här bonusbror? Om det är ett bonussyskon, fuck it. Do whatever you want. Jag fattar att folk kan tycka att det är fel och bla bla bla, att det är konstigt. Men jag tycker inte att det är så jävla konstigt. Jag menar, om man inte har vuxit upp tillsammans. Det är en sak om man var ett bonussyskon sen man var små. Då är det fan lite konstigt. Men om man inte det, om man liksom har träffats i någon form av vuxen ålder eller när man har blivit äldre. Då är det ju inte konstigt. Det är ju som vem, man skulle träffa vem som helst. Och om det är din biologiska bror dock. That shit ain't right. That shit ain't right. Nu är det ju inte full on incest, I guess, när du bara kysser varandra. Bara, det är för mycket. Det är fucked up. It is fucked up. Okej, det kanske kommer en del två av det här, för att jag har svin mycket hemligheter kvar. Ni får väl likea den här videon om ni vet att det ska komma fler sådana här avsnitt. För som sagt, jag har skitmycket hemligheter kvar att läsa upp. Tack så mycket för tid, jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, vill supporta mig, säg jättegärna en video till. Eller följ mig på sociala medier, simon.lusetti. Det hjälper mig verkligen, så jag uppskattar supermycket. Tack så hemskt mycket till er som gör detta. Så får du ta hand om den kinesiska möjligheten. Jag tycker att ni är helt fantastiska, så ses när vi ses. Hoj!